Johan Jönsson heter jag. När jag inte har något vettigare för mig så gör jag poesiböcker. Det här är filmat i mitt arbetsrum i Örnsberg, Stockholm. Under den här pandemin så har jag jobbat ungefär som vanligt. Minus publika framträdanden förstås. Pengar har man ändå aldrig haft. Så det är ungefär detsamma. Jag har inga särskilda tankar om det här speciella tillståndet. Men jag kom att tänka på några gamla rader som jag skrev i böcker som hette I krigsmaskinen. De har precis blivit återutgivna. De är skrivna för 20 år sedan. Och så här skrev jag då med hjälp av Heiner Müller. Det kan vara virus som är planetens härskare. Inte människor eller klasser eller kapital eller teknologi eller någonting annat. Människan är kanske bara tillfälliga boplatser för eviga virus. Snabbmatställen för epidemier. Jag har också skrivit några nya rader som lyder ungefär så här. En veckas coronakarantän, stor tillvänjelse, befrielsen att lyda. Jag skulle inte ha några problem i en totalitarisms undantagstillstånd. Förbjudna skulle böckerna mina kanske till och med kunna tillskrivas viss mening. Det reala bortträngs som erfarenhet. Till sist vill man inte ens veta av den i approximativ och gestaltad form. Dess verkan upphör dock inte. Varseblivningen traumatiseras om och om igen. Den värdelösa tillvaron är alltid omfattande och väl förberedd. Står alltid och överallt redo att träda in och ta över. Det krävs nästan ingen skillnad alls för att uteslutande den ska gälla. Mnemo nemesis. Att bortträngningen av det reala utövats så genomgripande och internaliserat att det tvingas hemsöka det antiseptiska med ackumulerat minne som pandemiskt virus. Och här följer då via ett klipp utsikten från min primära icke-plats på jorden, byn Vigge i Medelpad. Thank you.